Varför behöver du ha koll på informations- och cybersäkerhet? Vi lever i ett digitaliserat samhälle. Samhällsviktig verksamhet som vård, betalsystem, vattenrening och elnät vilar idag på digital grund och är alltså beroende av IT och information. Systemen behöver fungera för att samhället ska fungera. Incidenter i systemen kan leda till störningar, som i sin tur kan ge samhällskonsekvenser. Tänk dig till exempel att det blir problem med systemet som ser till att det finns rent vatten i kranarna i kommunen. Det leder till en störning som gör att orenat vatten kommer ut, vilket i sin tur kan leda till att många blir sjuka och att sjukvården blir överbelastad. På det här sättet skulle en teknisk incident kunna ge samhällskonsekvenser. Även andra incidenter, som misstag eller naturkatastrofer, kan orsaka störningar. Som att en kabel grävs av och delar av kommunen förlorar tillgången till internet. Incidenter uppstår när information läcker ut, manipuleras eller ändras. Eller när information eller system inte finns tillgängliga när vi behöver dem. Risken för incidenter ökar i en orolig omvärld. Det här gör informations- och cybersäkerhet till en central fråga för enskilda verksamheter såväl som för hela samhällets motståndskraft. Vad skulle hända om ni förlorar anslutningen till internet? Vilka system och vilken information är viktigast för er verksamhet? Har ni en plan B? Informations- och cybersäkerhet är en ledningsfråga. Ledningen hanterar alltid risker som en del av verksamhetsstyrningen. Det gäller även inom informations- och cybersäkerhet. För att motverka risker och se till att verksamheten och samhället kan fortsätta att fungera behöver vi jobba systematiskt med förebyggande arbete och med kontinuitetsplanering, inte minst i samhällsviktiga verksamheter. Vilka ledningsbeslut behövs för att skydda er viktigaste information och era system? Har ledningen kommunicerat er plan B? För många verksamheter finns det reglering som stöd för informations- och cybersäkerhetsarbetet. Kraven omfattar bland annat säkerhetsåtgärder, utbildning av personal, inte minst ledningen, och att säkra leverantörskedjor. Med utgångspunkt i regleringen kan vi utforma arbetssätt som hjälper oss att skydda verksamheten och nå våra mål. Du kan bidra genom att känna till och följa arbetssätten och till exempel hantera lösenord och annan information på ett säkert sätt. Och att inte släppa in obehöriga. För att summera. Alla behöver ha koll. Se till att du vet vilken information och vilka system som är kritiska för ditt arbete. Vad skulle kunna gå fel? Och vad gör du då? Ta reda på vad som gäller i din verksamhet. Du som leder och styr i verksamheten har en avgörande roll för att arbetet med informations- och cybersäkerhet ska lyckas. Sätt mål och följ upp, som i all verksamhetsstyrning. Var en förebild. Vad du gör har betydelse. Prata på arbetsplatsen om hur ni kan skydda verksamheten på bästa sätt och hur det bidrar till att samhället fortsätter att fungera. MSB kan stötta er i arbetet. Läs mer på vår webbplats, msb.se.